segel några av de kostrodsbåtar, allmogebåtar som föreningen har. Och som ni ser så är det precis att de går in här med masterna. EH är ju boende i Åbo och har gjort en utställning speciellt för oss här med Roslagsmotiv. Och ni kan gå runt och titta på den här strax när då Theo har berättat om sin utställning och sina verk. Theo har ju haft utställningar både här och där i Europa, i London, i Hall, eller Hull som man säger på rosbikska, i Tyskland, naturligtvis på olika ställen i Finland, men också på andra ställen i Sverige. Så att du är en aktiv marinmålare och sådana är det faktiskt ont om idag, tyvärr. Som också har känslan för den marina miljön och det maritima motivet. Men jag vill att du berättar själv om din konstnärliga bakgrund och dina verk. Och med en varm applåd hälsar vi dig varmt välkommen hit. Tack för snälla ord. Själv uppfattar jag mig själv närmast som skutemålare. Och lite båtolog, hantverks eller någonting sånt. Men den här utställningen faktiskt fick sin början 2016, ställde ut på andra sidan på Landshav i Ekerö jakt- och fiskemuseum. Och där fick Lars, han noterade mina verk eller fick ögonen ut på dem och köpte en svartklubben. Och då bestämde vi oss att 2018 ska det bli någonting här i detta härliga, fantastiska museet. Så, ja, jag var dit första gången hit 25-27 år sedan. Då var det ju betydligt glesare med föremål och allt. Och nu, det var faktiskt två vintrar som jag har lite grubblat över de roslagenska motiven och blev det en liten kollektion. Det finns några oljor också som jag har hållit på över 30 år med oljemålningar. Men det här så kallade sommarkonst, det vill säga akryl på segelduk, känns mer och mer, kan säga, kul helt enkelt. Att det är ju bara några dagar eller veckor per månad jämfört med det besvärliga oljan som kräver sitt. Men jag hoppas att ni finner något bekant bland motiven här och är förstås väldigt tacksamma. Det är ju som sagt var jätteroligt att få dig att ställa ut här så att säga. Och det är ju helt i linje med den utställningsverksamhet du har haft då, så att säga, London, Hall, Tyskland, olika ställen. Och så är det Kaplansbacken vände upp, va? Så är det. Men en konstutställning kräver ju att den invigs. Så för det enda målet då så vill jag lämna ordet till Bengt Eriksson som är välkänd när det gäller kultur och samhälle här i Norrtälje kommun. Bengt, vill du hjälpa till att förrätta invigningen här? Ja, jag läste ju på er fina hemsida och jag har ju varit på ett årsmöte och kände ju till att den här utställningen skulle äga rum. Om jag säger att det var bättre än jag väntat, jag vet inte vad tycker du då. Men att den här känns ju i både kropp och själ och jag har ju fått gå runt nu med dig och tittat på de här fina verken. Och det du inte sa, det är att det är målat på segelduk och presenningar. Just det, så jag tänkte varna er nu här att
när han går hem här så ska ni se till i era uthus att det inte försvinner segelbrukar. Precis, det är en bristvara. Det är en bristvara. Och här finns det då segeldukar ifrån fartyget Pommern som ligger i Mariehamns hamn, som du vet. Och det är ju många Norrtäljemotiv här också. Jag såg båten, restaurangbåten Norrtälje som byggdes år 1900 och som i år firar 50 år i hamnen i Norrtälje. Jag vet inte om den är såld redan, men den finns där nere i varje fall. Och för mig är det här lite extra också. Jag har ju släktingar som har varit med och den här att den här föreningen bildades år 1938, så det är också 80-årsjubileum i år. Och så måste jag också säga en sak till oss, så att vi ska lära oss, vi som bor här på den här delen av Östersjön, att han kommer ifrån Åbo, det sa han, och att han dessutom kommer ifrån egentliga Finland. Det visste inte alla av er. Vad är egentliga Finland? Det kan du berätta själv. Det är lika med Åboland. Det bästa bilden. Ja, men landskapet heter alltså, jo, det heter egentliga Finland. Så när ni får den frågan, var ligger egentliga Finland? Då ska ni peka på Åbo. Är du rätt? Ja, nej, det står inte. Nu vet jag att de flesta och även jag har tittat på det här bordet som står där borta, så jag ska inte säga så mycket. Men innan vi ska på sjömansvis här så ska vi inviga det här då. Om du förklarar din vis så ska jag klämpa i klockan här va? Ja. Då förklarar jag den här fina utställningen för att inviga de här orden. Titta på det här och varmt välkomna att smaka på det som är uppställt här så långt.